Välkommen till din guide till YouTube 2017. Att säga att man ska ta någons liv eller vill ta sitt eget liv är numera tufft och trendigt. Att förolämpa, hänga ut och utföra mobbning kallas numera för humor och roast. Ju fler följare du har på din kanal, desto mer rätt har du i allt du gör och säger. Oavsett om du lägger upp videos varje vecka så kan en valfri 10-åring klassa din kanal som död om du har mindre än 100 000 visningar på dina videos. Om du som kreatör är missnöjd över någonting så är det bara för att dina visningar är låga och för att din kanal är döendes. För att bli populär på YouTube, glöm originellt innehåll, se till att fokusera på att sno andras innehåll istället. Och det viktigaste av allt, se till att följa profiler du inte ens tycker om på Instagram och på YouTube och överallt så att du slösar så mycket tid av ditt liv som möjligt.